آفرین. پا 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 پا. اون سر مامان. نه. اینجوری کردم نمیرقصه آخه قشنگ. داری ذوق میکنی فقط. یک تا یک تا یک تا. آها. آبتی. یک تا. وای. آبتی پا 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 پا. تموم شد. چقدر کم میرقصن آبتی. خیلی کوچولو میرقصن مامان. آره دست بزن تو هم. آفرین آفرین آفرین. پا هم بزن. پا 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 پا. آبتین پا تو تکون بده. واسه بوس بفرست. بوس بفرست. بوس بفرست. آفرین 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 آفرین. آبتی آبتی زبونت کو. آبتی آبتی دست نزنی به اونا. دست نزنی ها. بیا اینجا ببینم. بیا اینجا. آبتی زبونت کو. زبونت کو. دیدی زبون مامانو؟ زبونت کو. بگو ماما. بگو ماما. نمیتونی بگیری دوربینو. عصبانی شو. گریه کن. گریه کن. وی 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 وی. آبتی زبونت کو. پس بذار من بوس بفرستم برات. آبتین خوابید. آبتین لالا کرد. شب بخیر. شب بخیر آبتین. شب بخیر آبتین. شب بخیر بذارم. زبونت کو آبتین. آبتین زبونت کو. آبتین سوت بزن. Det är säkert och du fick bladet genom hela dansen. Jag tycker jättemycket om det. Underbart. Tack för det. Så har vi på 3,5. Ja, jag tycker också det ser fantastiskt bra ut. Däremot så tycker jag det ser lite osäkert ut. Det känns som att den här veckan har... Du kan nästa vecka om det bara fixar sig på ryggen. Tack så mycket för det, isbarelen. Josefin, din hjälte. هیدو کن. هیدو کن برم. هیدو کن با دوربین. پا هم نکردی. پا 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 پا. Det finns ju sporter som innehåller ett visst mått av show. Simning är ju inte en av dem. Abti, kontroll ko. Därför så var det ju lite av en chock när showmannen Lars Frölander gjorde entré förra veckan. Det var jazz hands och allt möjligt. Jag vet inte hur det här ska sluta. Salam, salam. Och Gabriel Sobrin. Jättebra det här. Men försök att få också med alla dessa jazz hands och alla dessa uttryck. Men har du fått in dem? Du ska börja betyda... Abtin ko. Abtin ko. دلیموش هم بلد نیستی؟ آبتی زبونت کو. Den här veckan ska vi verkligen försöka fokusera mer på både show با اون قیافت. En helhet. Ring oss och överför dem. Gabis träningsmetoder blir bara mer och mer kontroversiell och jag blir mer الان varje vecka. میام میخورمه. Och show nu så blir det mycket koordinationsträning. الان میام Har till och med tagit med sig en pisk. میخورمه. زبونت کو. زبونت کو. الان میام میخورمه. زبونت کو. زبونت کو.